may be closer than ever before. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt i min genomspelning av Alan Wake. Christian Hedlund heter jag. Det har gått en del episoder, så är du ny och har snubblat in på den här videon, så då tycker jag absolut du ska kolla spellistan på kanalen Hedlund spelar Alan Wake och gå tillbaka till början så du är med på vad som händer. Men annars så är du välkommen hit och jag bara fortsätter. Det där jumpscare-momentet, jag tror jag ska ut hit. Alan! Där var den inte låst! Okej, ska jag upp hit då? Han vill gömma sig i en tunna! Vad ska han sen? Caution. Hur kommer jag hit? Jag kommer inte ihåg. Det var länge. Jaha. Eller? Dit kunde jag gå. Jag vet inte om det är rätt. Men nu gick jag dit. Så kanske det är rätt. Måste se, vad har jag för vapen? Jag har den också. Okej. Den kan vi ladda om faktiskt. Och den har jag. Bra. Så jag ska träffa honom. Vad är detta? Oh, det lät som att det var någon. Det lät som att det kom någon springande där. Nej, jag får inte plats med mina batterier. Den där ska jag ha dock. Kaffe. Och jag har batterier. Nej, vad är det här? Ah! Och där, okej. Precis vad man vill. Krypa ner i en lucka som det står caution på. Ja. Det är på min bucket. Ah! Jag säger det, lita aldrig på en bit plywood. Livsfarligt. Here goes nothing. Tåg. Då blir inte det här läskigt. Då blir inte det här läskigt alls. Oh! Jag läser istället. Thomas Zane. When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Zane, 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 Zane of fools. Det jag fick upp i huvudet. Ja, det är väl därför du kommer tillbaka till den här serien. För de här dumheterna. Eller inte. Förlåt. Hello! Måste vi kolla tågen här. Det ser bra ut. Ändå, för det var 2010. Kan man röra skylten? Vad står det på skylten? Inget på skylten. Ja, nu kommer jag behöva fightas. Den var redo. Yes. Åh, jag har många flares, är det gött. Här ligger det mer. Vadå, hade jag inte en revolver då? Picked up revolver. Det hade jag ju redan. Oj, oj, oj. Här är någon som har lämnat hela burken. Nu kommer det komma, för du ser de här. Yes! Aj! Nej men... Oh! Så, den här då. Hörru Jeppson, ta den där. Aj, aj, aj. Nej, jag landade. Nej. Woo! Det var lite onödigt. Åh, oh, hjälp. Wow. Ska vi göra så här då, kanske? Good stuff. Oh, oh! Aj. Inte okej. Men jag tror jag klarade det. Spännande. Går vi tillbaka hit och laddar dem. Så. Hade jag något kvar? Jo, där hade jag skott kvar. Ja, det gick ju rätt okej det där. Jag kan inte säga att det var my proudest moment. Not my proudest moment. Flashbang. Den tar vi. Vattenkanna. Oj. Den wickade. Wiki, wiki. Det kommer komma någonting. Yes. Det är så här. De är alldeles för effektiva de där. Alltså jag kan inte slösa på dem. Nu påminner jag om det. Så slösade jag en. Men ja, så får det vara. Ingen kaffe någonstans. Un kaffe. Un kaffe. Nej. Nej. Jag tror att vi ska tågklättra, tågsurfa. Ah. Hjälp, var vi det? Vad är han där inne? Men det hjälper, det gör ju för mig någonting, eller? Jag tror inte det. Jag tror inte det gör mig någonting. Okej. Det gör mig någonting. Så. Var det allt? Nej. They're here. Jaha ja, det går el i ledningarna. El i ledningen, el i elledningen. Good to know. Okej, här var det tight. Stopp och... What the hell? Precis. Oj då. Jag skulle säga att det där var negativt. Finns det någonting att hämta här? Hemligt? Nej. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Aha. Så det försöker du. Oj då. Är det här meningen? Ska vi använda massa ammo? Det är ju skitbra. Kom igen. Oj då. Kom då. Det där tror jag inte är bra. Det där var inte bra. Nej, det går på försäkringen. Det här var ju jätteeffektivt. Allan, ta en bil och kör igenom resten av spelet. Var är du någonstans? Där. Kan man tuta? Jag körde världens långsammaste fight. Så. Då kör vi tillbaka härifrån också. Jag gissar att vi ska in hit. För det är ingenting här, va? Nej. Bilallan. Flare gun? Nu kom... Shit will hit the fan. Om jag får en flare gun. Ah, ja. Ja, jag vet hur man försvarar sig, så hej. Men okej. Shit will hit the fan. Okej, vi tar bilen. Gör det hela mycket enklare. Nej! Där kommer en tågvagn. Oh, aj, aj. Wow. Äckel! Oj, hjälp vad mycket folk det är. Okej, du var här också. Ja, hej! Och så du också. Så. Det gick ju rätt bra det där. Eller? Jag ropade hej. Jag ropade hej! Jag ropade hej! Ge mig en bäck! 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 Men åh, oh, Allan och du är din jävla kondis. Fan, ta ett varv sen. Nyktra till. Som de sa till mig på min svensexa när jag satt vid middagen. Det är en helt annan story. Du besegrar mig aldrig, barngård! Barngård? Bra, Hedlund. Ska vi ta den gång till? Du besegrar mig aldrig, barngården! Gå in och skiter på oss istället. Herregud. Och så slutar musiken. Det är oroväckande. För att det här är inte ett sånt spel där musiken ska sluta. För då vet man att det kommer bli läskigt utan att man ska tycka om det. Ja, precis ja! Kom igen. Nej. Lite för nära va? Okej, det är spottigt. Oj, dödade han honom? Sin polaren, okej. Kompis. Ja. Jag sa ju det. Sådana här spel ska aldrig bli tyst i. Det är förmodligen hit vi ska, men jag vill kolla rummet först så att jag inte har missat något. Hur många flares har jag? 4. Titta. Batteri. Batteri. Inget mer? Och därifrån kommer jag. Ja, då så. Du besegrar mig! Ja, okej, ge mig. Varför är det sådana här tunnor här inne? Is it going to be a fight? Varför är den här stolen så ren? Får jag sitta på den? Det fick jag inte. Åh, såklart ja. Fan, Allan! Du imponerar. Du vet han imponerar på en man i sina bästa år. Ha? Lite pirra till lite. Nej, det är en bra tips. Climb. Okej, där var ett steg. Ska bara kolla så att ni inte har missat något. Nej. Klimb. Åh! Vad står det här? Follow. Säg inte att det är någon jävla Instagram-influencer som ligger bakom allt det här i slutändan. Bara, jag vill bara ha likes. Fuck you. Okej, hoppa ner där. Jag ser en lampa på en bil. That's about it. Jag tror dock det är hit jag ska. Stopp! Åh, jävlar, där var det. Aldrig har en gran skrämt någon så mycket. Julgranarnas hämnd. Biopremiär 24 december. Ingen kaffe? Nej. Ingen mer? Nej. Kan man hoppa ur genom fönstret? Kom igen, Allan. What the? Nej. That was not good. That was not good. Maginen gick någorlunda upp i alla fall. Vad är det här? Vad är det för goo? There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Nej. Du är en smart karl du. Kan man slå på den här lampan eller? Det måste man ju kunna göra. Come here, Alan. You can do it, Alan. You can do it. Förlåt, det här tyckte jag var jätteroligt. Fruktansvärt dåligt. Ah, roligt. Bara det inte finns någon kaffe här borta. Ungkaffe? Jag såg Inception här om dagen igen för första gången på väldigt länge. Och fastnade för DiCaprios sätt att säga ungkaffe, ungkaffe, ungkaffe. Jag ska köra med den rösten. Jaha. Wow. Gud. Jag bränner bort det här. Är det ditåt jag ska ha? Eller är det ditåt? Inte hitåt. Men det såg ju ut att kunna. Alltså ändå för att vara ett... Vad kommer vi fram till? 9 år gammalt spel. Så den här ljuskäglan och ficklampan är... Det är ja. Jag tycker att det håller... Ja. Jag orkar inte. Så slutar musiken. Jaha, det var en till Jeppe. Det var flera till och med. Ja, ska vi ha det på det viset? Ohoho! Vad fan? Varför har jag inte använt den där förut? Jag har inte haft den förut. Så! Vilken jävla smäll, som Dynamitharry hade sagt. Det där gillade jag. Men nu är jag mitt ute i skogen och det här gillar jag inte. För att, nu kastas jag tillbaka till 2010 när jag spelade det här. Och den här känslan av att skogen var väldigt tät i Alan Wake. Och jag tycker att det håller kvar. Alltså, det är mycket som sagt smoke and mirrors för att få oss ut så här. Med 10 år gammal teknik. Om inte äldre. Men det här... Nej, kudos Alan och Remedy. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Så tänker jag faktiskt fråga en sak. Jag har ju det här Xbox Game Pass, så jag betalar 100 spänn i månaden och får massa spel. Där finns Quantum Break, heter det? Remedys senaste. Är det värt att spela? Har du spelat det? Är det värt att spela? Du får ju hemskt gärna berätta i så fall. Ah, kroka! Kroger. Jacko Jackonelli. Och där ute är en liten koffe. Men jag tar jättegärna mot info om det är värt att spela. Oh, där ser jag. De försöker lura in mig i den här grottan, jag vet det. Men först ska jag hit. Ska hämta kaffe. Men här borta. Jaha, så dit ner ska jag. Åh, du står på ingenting, Alan. Sluta med det. Jag ska ner dit sen, jag lovar. What do we do when we fall, Master Bruce? We pick ourselves up and try again. If you first succeed to see, lift yourself up and try again. Pick yourself up and try again, try again, try again. Trust no one in the dark. Jag litar inte på någon i ljuset heller för den delen. Ja, det är möjligt. Wow, geta! Geta! Vad tog de vägen? Shit, ni är många. Så. Åh! tog den andra vägen då? Är han här bakom nu? Där är han. Ramla över kanten. Un kaffe. Åh, jävlar. Woho! För nära. Nej men snälla. Så. Är varför ingen bär revolvers längre. Det står så här into D56. Into D56. Säger jag som aldrig burit vapen i hela mitt liv. Det här är varför ingen bär revolvers. Som att jag var... Jaha, jag vet inte. Okej, lite till. Batterier. Ammo. Vad är det här då? Shotgun ammo, tackar. Och lite batterier, det behövde jag inte. Betyder det här att jag använder för lite batterier? Är jag för bra? Är jag... I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Emoji ju Alan. Ja, den där kanske vi ska ta. Är det en annan shot? Ja tack, don't mind if I do. Den där känns ju mycket sexigare. Hahaha, Swatalan, Svallan. Svallan, funkar det för Svallan? Svallan, ja kanske. Jaha. Oh lordy. Here we go again. Åh, hjälp! Vi provar den nya hagelbössan, bara för att det är kul. Hej! Hej-o! Ja, det var roligt. Jag vill springa dit, men samtidigt vill jag springa hit. För det här kan det finnas grejer. Eller? Jo då. Det kan också finnas... Åh, kaffe! Ja, mensan. Jag förstod det, ja. Jag är inte född igår! Åh, jävlar! Ja. Åh, jävlar, där är en till. Tackar. Värt det. Var det värt det? Ja då, titta. Det var... ish. Flare gun, det var värt det. Titta, det var värt det. Jag intalar mig själv att det var värt det! Den ska vi inte skjuta med nu. Det känns bara overkill. Däremot kan vi ta den här. Hej grabbar! Ja, nu kan vi ta det lugnt. Hej hej! Kom då. Hackepetter. Så. Nu är jag nöjd. Hejdå. Oj. Hej. Okej, nu förstår jag varför jag har så mycket ammo överallt. 22 skott kvar den där. Okej. Ja, då gör vi så här istället. Jag orkar inte! I am so great. Tyckte jag hörde någon. Nej! Då gör vi så här. Oj, överlevde du? Åh ja. Kom igen Allan. Jag behöver en paus. Och det får jag. Här. Oh. Alan Wake everybody! Fasen, jag gillar det här spelet. Är det gött? Är det gött? Hörru, tack så mycket för att du följer med på den här resan. Och vill du se någonting annat utav det dravlet jag har producerat, så vet du var kanalen finns, men... Nej, jag behöver inte stå här. Varför står jag här och säger saker som du vet? Du vet väl hur YouTube fungerar? Jag kan bli så här nästan irriterad ibland när jag själv tittar på YouTube-skapare som bara... Åh, så glömmer jag inte bort att klicka på klockan och prenumerera! Så bara, men gud, är vi så tafatta att vi måste bli påminna om det hela tiden? Jag vet inte, nu blev farbror sur. Det var ju tråkigt att vi slutade på den noten. Tack för att du kollade, ha en fortsatt grym dag och ta hand om det. Bye!